under titeln Om man ändå kunde få ut skiten ur huvudet. Nu ska jag läsa min favorit här. Sen ska vi lyssna på dödsbass. Den är en liten dikt som heter Mata. Mannen äter ur hundens matskål. Hundmaten är slut. Mannen är död. Hunden äter upp mannen. Mannens själ kryper in i hunden. Hunden dödar alla människor. Alla människors själar kryper in i hunden. Hunden dör.